Thank you. Ingen tuff drygd i snyggt fodral. Jag är lite stycken dynamit. Maskerad till sockerbiten. I gruva, ni är kararnas ideal. Här kan de välja mellan tvenedyr. Jag fann snart att det var smart att bli en fin. Och jag har gjort mitt val. En tuff brud i snyggt fodral. I snyggt fodral.